Idag befinner jag mig 7 kilometer norr om polcirkeln. I en by med 3500 invånare. Under 3 hektiska dagar i februari så 10-dubblats antalet invånare här. Idag är jag nyfiken på Jokkmokk vintermarknad. Här har vi en liten varg, hejsan. Men här har vi Björn von Sydow, hej. Den här har man väl själv skjutit luftgevär på, det är en ekorre, klassisk. Stenhårda är de. Sameslöjda, var man lite försiktig och tyst här. Hejsan, är du som har snidit de här sliderna? Jajamän. Så här ser de här ut. Ja, kolla här. Såna där. Jokkmokks gamla. Vi går vidare och kollar här. Nu skådar mitt norröga riktig samekultur. Här Skalman, Bamse, Lille Skutt. Fantastiska kreationer måste jag säga. The monkey blue is on! Det är ett garveri. Det är du som är garvan. Ja, hallå. Åh, jag är på väg hem. Men jag köper hem det. Ja, det är bra, älskling. Hej då, Lasse. Hej, hej. Det är en mobiltelefon i trä och sen öppnar på baksidan. Vem har kommit på den här då? Upp, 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 upp. Vasaloppet startar i slutet av mars. Oj, oj, ska jag hjälpa dig över? Så ja. Det är ingen fara, så ja. Akta sladden här, det är strömförande. Ni får hoppa över. Så ja, bra. Och du nästa. Så ja, du var nära kabeln där då. Men det gör det ingen så. Det är licenspengar som betalar kabeln. Hej! Snapp! Ta in! Snapp! Renblod. Är det någon som dricker det? Kolla, riktig karlblanda. 50-50. Nej, men vilka är det som dricker renblod? Han och jag. Är det mycket bråk under de här dagarna här uppe? Nej, det är ganska lugnt tycker jag. Jag har sett någon som har fuktat på lite grann, men det är ingen fara alltså. Nej, jag tror ni kan vara lugn. Åh, Thomas Johansson. Den där snubben skulle jag lätt kunna lägga ner. Han står ju där. Oj. Du, jag jobbar på söndagsöppet. The monkey blue is on! Släpp det! Tell him one time! Nu har jag det inte! Inte! Min advokat för oss. Klockan 2 där nere så är det en ren race, va? Och då tänkte jag vara med och tävla. Det där vinner jag lätt. Hur lätt som helst. Där kommer hon direkt från Tyskland. Det är dags för hit nummer 1. Oj, oj, oj. Jag märker att jag inte är så populär här längre. Vi får ju reparera banan här. Tillbaks till studion, jag måste dra.